Som ung var jag aldrig riktigt nöjd. Ja, det fanns alltid fel som kunde rättas till. Alltid en ängslan av hur man borde vara. Det är skönt att åren inte bara gör en klokare, utan också snällare. Speciellt mot sig själv. Många försöker dölja att de blir äldre. Men jag vill att det ska synas att jag levt. Ja, inom rimliga gränser. Mina rynkor, mina ålderstecken, mina erfarenheter, mitt självförtroende, min envishet. Det är vad som gör mig till den jag är. Och det är där min skönhet finns. Om jag hade kunnat åka tillbaka i tiden och prata med mig själv, hade jag sagt: Marie, det är okej. Du behöver inte göra dig till för någon. Ta det lugnt, vad den du är. Låt ingen annan bestämma vem du är. Det är bara du som vet. More of your true self, more of you.